kansalaiset vuosisadat ovat osoittaneet, että paikalla, minkä kohtalo on kansallemme antanut, ei pysyväistä rauhaa ole voitu saavuttaa. Idän paine on aina ollut meitä vastassa. Tämän paineen helpottamiseksi, ikuisen uhkan hävittämiseksi, tulevien sukupolvien onnelliseen ja rauhallisen elämän turvaamiseksi, me nyt käymme taisteluun. Ja meillä on tällä kertaa ehkä paremmat mahdollisuudet onnistumiseen kuin kenties milloinkaan ennen. Krig och fred, hot och säkerhet. Historien om ett bortglömt försvarsprojekt av ofantliga proportioner börjar under en dramatisk tid i Finlands historia. Var Finland i en svår situation. Finland hade förlorat vinterkriget och de sovjetiska fredsvillkoren var hårda. Hangö Udd skulle bli en sovjetisk marinbas för 30 år. Hangö var tillsammans med de norra delarna av Estland viktigt för den som ville kontrollera Finska vikens mynning eller Finska vikens lås som området i och med sin strategiska betydelse länge har kallats. Fredsavtalet undertecknades i mars 1940 och Hangö Udd hyrdes ut i Sovjetunionen för en hyra på 8 miljoner mark per år. Hangöborna hade nu 10 dagar på sig att evakuera staden. Efter det skulle närmare 30 000 ryssar anlända till Hangö. Nu fick Sovjeten utpost i Finska viken och på kort tid byggdes ett omfattande försvar upp på udden. Hangö skulle göras till ett Östersjöns Gibraltar. För många sovjetiska soldater blev Hangö också ett hem och flera tog sina familjer med sig. Men för Finland var utarrenderingen en chock. Plötsligt hade man en ny gräns mot den stora grannen i öster. Oron för ett nytt krig var alltså på inget sätt över genom fredsavtalet. Gränsen skulle utan tvekan behöva ett försvar. På den finska sidan förstod man att det här fredsavtalet säkert bara är tillfälligt och den kallas ju och heter numera mellanfreden. På den finska sidan förstod man att 20 000 soldater på den västra sidan av vår huvudstad, endast 100 kilometer från Helsingfors, var ett nytt strategiskt hot mot vårt land. Man antog att i planen är inte bara att ha en flottbas som man kunde övervaka Finska viken, utan säkert fanns en plan på att anfalla vår huvudstad. För att göra detta anfall så svårt som möjligt, om inte omöjligt, så beslöt man att befästa Hangö Udd. Finländarna började planera en egen försvarslinje kring samhällena Skogby och Harparskog och på öarna mot Bromarv och Snappertuna. Linjen placerades cirka 5 kilometer från arrendegränsen, rakt över udden där miljön kunde erbjuda ett naturligt försvar, bland annat tack vare berg och vattendragen Vitsjön och Lillträsket. Linjen fick namnet Harparskoglinjen.
Detaljerade planer gjordes upp av arkitekterna och bygget kom igång i rask takt. Planeringen inleddes i april och den 5 maj, drygt 2 månader efter att fredsavtalet undertecknats, var ritningarna klara. Civila byggmästare anställdes för bygget som skulle omfatta bland annat ett pansarvagnshinder, hundratals kilometer skytte- och löpgravar, mineringar och bunkrar på en totalt 40 kilometer lång sträcka. Flera officerare övervakade projektet. Generallöjtnant Väinö Valve var en av dem som såg till att ett starkt försvar byggdes upp. Bygget blev krävande och behovet av arbetskraft var stort. Alla som kunde hjälpa till hjälpte till. Så man anställde från de lokala byarna ungdomar som kom på timlön och deltog i arbetet. Knut Nylund började jobba vid bygget av bunkern Irma redan som 15-åring. Området var bekant eftersom han vuxit upp på Kalvön utanför Lappvik, nära Harparskoglinjen. När vinterkriget var slut så blev ju holmen på ryska sidan. Och då kom ju den befästningsjobben igång här och då fick man ju jobb här. Och det var arbetet som räckte till och god betalt också för den delen. Så att, Som mest var det 20 000 människor som deltog i det här byggarbetet. Jo, man tyckte att det var folk överallt som sysslade med någonting. Arbetet vid Harparskoglinjen handlar om att skyffla sand, gräva grunder för bunkrar och flytta sten. På öarna byggde man utrymmen inne i bergen, såsom på Björnholmen. Sen var jag ännu med den och byggde en tunnel som går genom hela holmen. Det fanns arbete för allt. Det var handkraft, spade och kärra. Så började det. Samtidigt hängde oron och rädslan för krig över regionen och besvikelsen över att ha förlorat Hangö var stor. Som ung pojke som jag så tänkte man ju kanske så mycket, men det tror jag nog att på föräldrarna så tog det hårt när de fick lämna sitt ställe som de hade jobbat upp på. Det var ju en sak som man ju inte alls godkände. Lasse Ingman stationerades vid Hangöfronten efter freden 1940. Innan han blev soldat fick han grundlig träning nära Harparskoglinjen. Vi hade vackert väder hela tiden och man tyckte att det här blir som semester. Det är skönt att avsluta sin värnplikt på det här sättet. Men kriget skulle snart bryta ut på nytt, även om man ännu inte kunde ana det. Det trodde man inte. Man kom inte alls att tänka dit och det hållet. Men det blev någonting helt annat. Man visste inte hur lång tid man hade på sig, så det var bråttom hela tiden. Man försökte bygga det här så snabbt som möjligt. Det var brist på allt vid Harparskoglinjen. Arbetet gjordes till stor del för hand och med hästar. De lastbilar man hade måste byggas om för att drivas med gengas, eftersom det rådde stor brist på bränsle i landet. Det var också ont om maskiner, då största delen av resurserna gick till östfronten. Ändå kunde man bygga på 13 månader 45 bunkrar av den här klassen.
Då linjen planerades använde arkitekterna terrängen på ett både logiskt och uppfinningsrikt sätt. Vissa bunkrar byggdes in i berg och klippor, medan andra byggdes på jämn skogsterräng. Ute på öarna byggde man också bunkrar. Och det är egentligen när man riktigt nu också granskar de här flygfotografierna som tagits då 42 kort efter kriget. Så det är egentligen just de här skjutsektorerna som avslöjar var bunkrarna fanns. Självaste bunkern är så väl kamouflerad att du aldrig ser den. Men allt det där som de har röjt framför eller grävt, så det syns. Storholmen är en av flera befästa holmar längs Harparskoglinjen. Eftersom ön varit obebodd har naturen gjort sitt. Men tunnlar och bunkrar som sprängts in i berg finns ännu kvar. Det här tyckte vi då i början när vi var första gången här, var det intressant att det är så här zigzagformat, samma som en löpgrav. Att du har liksom skydde, vet du, att det här zigzaggången, att det skyddar liksom, om någon, du kan skydda rakt in i gången. Det hamnar ju alltid liksom till följande väggen bara. Liksom alltså när man sprängt in sig i berget, så då var det ju förstås, då gick det ju inte att bygga efter ritningar, vet du, de här förplanerade bunkermodellerna som de hade. Där ser man bra borrningarna. Och de fick nog bara börja och se hur det blir. Och sen anpassa strukturen efter det som sprängningsresultatet blev. Så det hade nog variation. Också ute sen på Björnholmen, så de är lite annorlunda alla. Storholmen var den starkast befästa ön norr om Hange, medan Björnholmen hade starkast försvar på den södra sidan. Så från fiendesidan som är åt det hållet, så ser du bara ett berg och ingenting misstänksamt egentligen. Allt är dolt här bakom. Inne i berget finns en bunker med utrymme för 60 soldater. Träkonstruktionerna finns ännu kvar, men mycket har fallit samman. Alltså det var här en vägg med två dörrar. Den ena dörren är här och den andra är gömt dit bakom under bråte. Allt det här var stenfullt här emellan. Och så gick man under det här, han har rasat ner nu. Och så var det dörr på den ändan och så var det dörr på den ändan som är sluss. Helt otroligt. Det är dörrhandtag ännu kvar. Tre typer av bunkrar byggdes. En typ med maskingevär. En med både kanonställningar och maskingevär. Och en enbart för manskap. Finland höll planerna hemliga, men ville samtidigt visa Sovjet att man byggde ett försvar. Så man bjöd in både ambassadören och militärattachén för att avskräcka från ett anfall. Man försökte också vilseleda den tidigare fienden på flera sätt, ifall ett nytt krig skulle komma. Den här krigstida kartan har alla bunkrar lite på fel plats. Det var säkert också en taktisk plan att om man tappade den här kartan, så kunde fienden inte på basen av den här kartan fälla sina flygbomber exakt på bunkrarna. Bygget av linjen förändrar miljön på många sätt. Förutom konstruktionerna som byggdes sprängde man berg och fällde skog, grävde upp mark och styrde om vattendrag för att översvämma Lillträsket. Udden vid Vitsjön förändrades också. Ursprungligen var udden bakom mig mycket kortare.
Under kriget använde man stenarna som kom från sprängarbete och marken som kom från löpgravarna med att fylla ut udden. På udden byggde man ett vattentorn, därifrån man tog vattnet till betongarbeten. De stora mängderna betong som krävdes ledde till att man inrättade en betongstation vid linjen. Stenbrott och sandtag fanns nära och vattnet i betongen togs från Vitsjön. Den mest dominerande delen av Harparskoglinjen var pansarvagnshindret. Pansarhindret har en längd på nästan 6 kilometer. Enligt ritningarna går det till hindret 12 000 stenar. Varje sten ska också ha en vikt på minst 3 500 kilo och ha en speciell form. Stenarna högs för hand och sänktes ner i jorden till ett djup av upp till 1 meter. På berg måste de fästas med stål. Så det vad man egentligen ser på markytan är bara en del av stenblocken. En stor del av stenblocken är infällt i marken. Pansarvagnshindret var på många sätt en välutänkt helhet. De är ju inte alla exakt likadana, men alla har samma taktiska funktion och är placerade på ett visst sätt. Till exempel om en soldat går bakom det här hindret så skulle stenarna vara så att man kunde använda vapnet och skjuta genom pansarhindret utan att få skott på sig rakt framifrån. Så när ni börjar titta på stenarna så finns det alltid skjutlinjer genom hela hindret för försvaret. Sedan en tid tillbaka har historien om Harparskoglinjen fått nytt liv genom Hangö Frontmuseums guidningar på området. Linjen är en viktig del av Finlands krigshistoria och berättar om en unik tid då landet byggde upp sitt försvar. Tillsammans med Salpalinjen vid östfronten var bygget av Harparskoglinjen ofantligt. Generallöjtnant Hanell ansvarade för befästningsarbetena vid Finlands nya öst- och västgränser. I maj 1941 skrev han att byggen av detta slag aldrig tidigare hade utförts i Norden. Exempelvis att färdigställa en betongbunker med maskingevär och pansarvärnskanon krävde en arbetsmängd motsvarande 6 000 arbetsdagar. Jämfört med det tyska försvarsbygget mot Atlanten och Engelska kanalen var de finländska byggena enligt Hanell ungefär 2,5 gånger större då man beaktade ländernas invånarantal. Byggena utfördes dessutom snabbt, trots brist på både material och kapital. Ingen visste när linjen skulle behövas. Ett nytt krig kunde bryta ut när som helst. Trots byggets omfattning tänkte få arbetare på vad bunkrarna skulle användas till. Många var unga och byggde i första hand för sysselsättningen och för att det var bra betalt. Rädslan för ett sovjetiskt anfall hade ännu inte infunnit sig. Jag tänkte man så långt, tror jag. Ja, man fick den bilden av att man skulle klara eventuellt ett angrepp från Hangeod. Man skulle försöka hjälpa till och få det så bra som möjligt. Ragnar Holmström arbetade först vid betongstationen i Harparskog och vid gjutningen av bunkrarna. Senare återvände han till Hangöfronten som artillerist. Det var man ju känt till riktigt hur det var det skulle vara till och sånt där då. Eller det kom ju sen senare. Till när man hamnade in i armén så förstod man ju att det var det för som de lagade. För arbetarna var det svårt att få en bild av vad som hände och hur omfattande projektet egentligen var. Men det var tydligt att många jobbade i Harparskog. Nu var det ju folk, men det var ganska utspritt det där området. Så att det var inte så många på ett ställe. Visste man hur mycket det skulle byggas där. Man fick ju vara med bara.
Att få all logistik att fungera var en utmaning och bristen på maskiner var stor. Men däremot fick man tillgång till ett ånglok. Man byggde en smalspårig järnväg längs med pansarhindret och använde ångloket till att flytta de här tunga stenarna. Så en del av smalspåriga järnvägen byggde man härifrån. Här var terrängen mycket besvärlig. Det var lättare att bygga i sandmark, men här är det stenigt och berget. Spåret blev inte alltid helt rakt. Och om det fanns en liten gupp så kunde stenen falla av. Föll stenen av så blev den liggande där. Man hade inga lyftkranar så man kunde lyfta dem upp tillbaka. Utan då gällde det bara att hämta en sten till. Stenarna bröts på olika platser längs pansarvagnshindret. Ångloket kunde man knappast använda just här. Så här drog man vagnarna antingen med häst eller skuffade dem för hand. Ja, jag hamnade ju in den 7 i andra 40, var det 41. Så att jag hann nog vara här en par månader på jobb. Och sen var vi ju med och hjälpte till när det skulle formas det där. Man fick vara med och bära verke och allt sånt. Men sen när det skulle börja gjutas så då blev man ju... blev vi uppdelade i 12-timmarsskift. När det gjöts så gick det 12 timmar. Det hade alltid rullat. Arbetet gjordes till stor del för hand och jobbet var allt annat än lätt. Ja, nu blev det ju tungt när man var lite yngre då med mig. Man försökte nog hinna med bara. Förutom transporter och byggmaterial behövdes mat och annat underhåll för arbetarna. Och i trakten fanns bland annat flera lagerbyggnader och mindre kantiner. Den servering som låg i Harparskog skulle då kriget bröt ut bli den kända kantinen Bunkerblomman. Kantinen blev populär bland soldaterna och hit kom man för den goda stämningens skull och för att ta en kort paus från vardagen. Ja, gemenskapen var fin den ut, var det frågan om det. I törde man nog aldrig någon skulle vara och gräla på varandra nere. I maj 1941 gjorde man upp en rapport över byggets omfattning. I rapporten var ändå antalet försvarsställningar felaktigt och längden på pansarvagnshindret rejält överskattad. Upp till 140 planerade betongbunkrar och försvarsnästen var också obyggda. Av någon anledning har de beslutat här att inte fortsätta. Jag vet inte om det är... om det var för instabilt liksom berget eller tog tiden slut eller ingen aning. På flera avsnitt av linjen blev man aldrig klar. Ett exempel är pansarvagnshindret. Det här är ett tecken på att tiden tog slut. På den här sträckan hann man bara sätta upp en av tre rader i pansarhindret. Trots detta, på 13 månader hann man bygga 45 bunkrar, 150 maskingevärsnästen, taggtrådshinder och pansarhindret, förutom då just på den här platsen. Också på öarna blev bunkrarna halvfärdiga. Så det är ju någonting som inte blev slutfört det här. Det blev nog lite på hälften. Det är liksom sån här, där skulle det ha varit en ordentlig maskingevärsbunker. Mer än det här blev inte. Kamouflerad vägg med öppning. Här skulle det ha blivit inkvarteringsdelen här till 40 pers. Och här utsiktskupol. Orsaken till att tiden tog slut var att Finland befann sig i ett nytt krig med Sovjetunionen. Paikalla, minkä kohtalo on kansallemme antanut,
ei sisiläistä rauhaa ole voitu saavuttaa. Idän paine on aina ollut meitä vastassa. Tämän paineen helpottamiseksi, ikuisen uhkan hävittämiseksi, tulevien sukupolvien onnellisen ja rauhallisen elämän turvaamiseksi, me nyt käymme taistelun. Ja meillä on tällä kertaa ehkä paremmat mahdollisuudet onnistumiseen kuin kenties milloinkaan ennen. Kohtalon Herra, jonka käsissä kansamme elämä on, johdattakoon meitä ja vieköön taistelumme lopulliseen voittoon. Som befarat bröt fortsättningskriget ut den 25 juni 1941. Men redan 3 dagar innan började oroligheterna vid Hangöfronten. Almis! Som en del av Tysklands anfall mot Sovjet inledde tyskt flyg bombningar av den sovjetiska basen i Hangö den 22 juni. Nästa dag stoppade finländarna den sovjetiska genomfartstrafiken längs järnvägen. Och 2 dagar senare öppnade den sovjetiska marinbasens artilleri eld mot de finländska ställningarna. I och med Tysklands och Finlands samarbete befann sig Finland nu i ett nytt krig med Sovjetunionen. Och strider fördes på Hangöfronten under sommaren och hösten. De visste ju var då vagnen var så de körde med samma båt. Vi var ju nästan fast i gränslinjen där. Och vi skulle hålla noga reda på vad det, om vi hörde eller såg någonting på andra sidan gränsen. Finland var sämre förberett på krig än vad Sovjet var med sina trupper, resurser och befästningsbyggen i Hangö. Dåligt var det med kläder och mat och det var det nog så hela utbildning heller. De finländska försvarsställningarna var bättre byggda, men Sovjet hade fler. Utspritt över marinbasen hade Sovjet 100-tals stridsvärn, fältbefästningar och bunkrar i både sten, trä och betong. 1000-tals personer hade varit involverade också på den sovjetiska sidan och projektet hade kostat 10-tals miljoner rubel. Med tiden satsade Sovjet mera på försvar och byggde flera försvarslinjer, men också där led man brist på maskiner. Bygget fortsatte då kriget bröt ut, men arbetet blev halvfärdigt. Arbetet med att förbättra Harparskoglinjen fortsatte, men nu enbart av militären. De civila arbetarna evakuerades och fronten bemannades. Man hade nog ett jävlar, det var ju allt som jag. Vid fronten skulle kriget ge sig till känna regelbundet och skottväxlingar blev vardag. Striderna i skärgården hörde till de blodigaste under fortsättningskriget. Ibland med förluster på 50% och bland annat på Sommarö krävdes många dödsoffer. Nu pojkar ska vi ut till Sommarö, sa han. Ryssarna har tagit det i natt och vi ska ut och ta det tillbaka.
ett och tre så smäller det och då kom det en kula rakt under hjälmkanten på den där gruppen. Så han dog på fläcken. Striderna på holmarna var hårda medan Harparskoglinjen besköts med artilleri och bombades från flyg. Vid fronten några kilometer bort pågick kriget från skyttegrav till skyttegrav. Hangö hade blivit en västfront mot Sovjet. Vardagen vid Harparskoglinjen var tydligt präglad av krig. Det främsta hotet var fiendens artilleri. Vi blev påskjutna där på Storholmen. Vi låg bakom ett stort berg där. Och ryssarna hade rak sikt från Hangö till det där berget. Och trodde antagligen att det var något större och bättre försvarsanläggning vi hade där. Men det var bara några stenar radade på det där berget. Man sköt på det där berget ett tiotal sådana här taltums projektiler. Det var som en spårvagn kom i luften när den kom. Och det blev en ordentlig smäll. Berget hoppade ganska mycket. Det var ju på det sättet att du fick vara förberedd var eviga sekund. Du fick vara helt på helspänn. Bombningar och artillerield, men också varmt och torrt väder, ledde till att soldaterna ofta tvingades rycka ut på släckningsuppdrag i skogarna. Sommaren 41 var väldigt torr och när kriget bröt ut så uppstod det en massa skogsbränder. Många veteraner säger också att det som de kommer ihåg från Hangöfronten var att de var och släckte en massa av de här bränderna. Då soldaterna ryckte ut för att släcka bränderna riktade Sovjet sitt artilleri mot dem. Skogen här bakom ser ni att den är röjd så som den såg ut ungefär under kriget. Den var alltså nedbränd. Livet i bunkrarna medförde ändå en viss trygghet. Och bunkern Irma ger den bästa bilden av hur den vardagen var vid linjen. Victorios insida är en av de mera speciella bunkrarna. Den är insprängd högst uppe på ett berg. Komplexet består av två maskingevärsnästen och en bostadsbunker. Victori var också utrustad med en 76 mm kanon uppe på berget. Kanonen fungerade som skydd ifall fienden skulle ta sig över Vitsjön, exempelvis under en vinter med bra isläge. Inne i Victori fanns bland annat britsar, telefon, kök och matförråd, vattenbehållare och ventilation. Det här är en inkvarteringsbunker för 40 man som är i ursprungligt skick. Här i hörnet ser man luftkonditioneringsapparaten som egentligen var en mjölkseparator. Den byggdes om till ett ventilsystem. I taket finns ännu trävirke kvar. Det finns inte i alla bunkrar. Det enda som gick på tok var orden att impregnera det här taket. Orden gällde att impregnera det med en blandning av petroleum och tjära. Så i de bunkrarna var man impregnerade så rev man helst ut virke efteråt. För stanken var så olidlig, desto var det brandfarligt. Virke hade en speciell betydelse. Det skulle skydda soldaterna
vid en direktträff att inte betongen skulle spricka och falla den rakt i huvudet. I den här bunkern var man antingen så lat eller så fiffig att man lämnade taket oimpregnerat. Dessutom hade dörrarna ett speciellt skydd. Om en fiende försökte ta sig in så kunde man inifrån bunkern öppna en granatlucka och fälla en granat i luckan som exploderade utanför. Nära Vihtori ligger också bunkern Ukko. Djupt nere i berget invid ett av Harparskoglinjens stenbrott. Bunkern Ukko är en så kallad tunnelbunker. Den funktionerade som ammunitionsförråd, så det är en av de största bunkrarna på den här fronten. Ukko har också närförsvarsställningar runt om. Utkikskupolen hämtades hit från Karhula. Den väger omkring 10 500 kilo. Om man tänker att dåtida lastbilar hade en bärkraft på 4 ton, så enbart att hämta den här kupolen hit var ett enormt jobb. Bunkrarna har förutom numrering också täcknamn. Man delade upp fronten till den kvinnliga och så kallade manliga sidan. Den södra sidan hade alla bunkrar kvinnliga namn och på den norra hade de manliga namn. Då visste ledningen genast vilken sida av fronten man talade om. Även om Harparskoglinjen främst var ett sista försvar mot ett sovjetiskt anfall hade den flera syften. Linjen användes för underhållsarbete, för att försörja fronten med materiel, som skydd mot artillerield och som bas för exempelvis spaningsräder. Särskilt i skärgården gjordes ofta räder, spaning och ledning för artilleriet. Till de olika holmarna, skären och klipporna tog sig soldaterna med både båt och kanot. Och ibland åkte vi ut med, då vant vi då på nätterna, med roddbåt, rodde sakta och försiktigt mellan holmarna där. Vi skulle ut och kontrollera en holme som fanns alldeles ganska nära utanför vår, mot sangen till. Och försökte lyssna och se om där hade varit ryssar eller... Och sen var det meningen att vi skulle komma bort därifrån förrän det blev ljust på morgonen. Men ingen kom. Vi blev bortglömda på den där holmen. Så det gick 2 veckor där. Och vi var helt på att svälta ihjäl där. Men, och värst var det med vatten. Sen hade vi ju en fantastisk tur där. Tur, om man nu kan uttrycka sig på det sättet. Att det började ett anfall. Ryssarna började skjuta på. På den där gruppen som kom istället för oss. Och de blev där allihop. Det var just jämt att vi hade klarat oss bort. Tur har man ju haft här länge. Trots att de stora striderna var få upplevde soldaterna många traumatiska stunder. Ingen annan har ju sett det där. För både fronten och Harparskoglinjen skulle det sovjetiska artilleriet bli påfrestande. Sovjet hade nämligen hämtat tungt järnvägsartilleri till Hangö. Och med det kunde man skjuta så långt som till Karis, runt 50 kilometer bort. Artilleriet var kraftfullt och därför behövde bunkrarna vid linjen extra skydd. Taket i bunkrarna har en tjocklek på 230 cm. Det var minimi tjockleken. Orsaken varför man byggde dem så starka var det att Sovjet hämtade tungt järnvägsartilleri
tre stycken 305 mm kanoner till hangen. Bunkrarna skulle tåla en direkt träff. Sovjets järnvägskanoner representerade den modernaste vapenteknologin och hade transporterats till Hangö hösten 1940. Egentligen hade Sovjet tänkt bygga tre fasta 305 mm kanoner i Hangö, men på grund av materialbrist valde man istället järnvägskanoner. När de var på väg mot Hangö, Sovjet, så var i planerna att återskapa Peter den Stores sjöfästning, att ha långskjutande artilleri på bägge sidor Finska viken. Kanonerna hade en lång historia. Sovjet hade hämtat dem från ett gammalt ryskt slagskepp som sjunkit i Sevastopol under första världskriget. Så fort som Sovjet i september 1940 fått rätt i transit och trafik längs järnvägen rullade kanonerna genom Finland. Snart skulle de användas mot de finländska ställningarna. Kanonerna var så tunga att de inte kunde fraktas hela på det finländska järnvägsnätet. Istället monterades de ner och lastades på drygt 100 tågvagnar. Snart placerades kanonerna i täckdom och tvärminne på flera skjutplatser som kopplades ihop med räls. Men så lagade man de här kanonerna att de var mångsidigt användbart. Genom att man byggt de här väntplattorna så hade du ett sväng eller målområde på 360 grader. Så de kunde jättebra användas också till andra mål än sjömål. Från luften och på karttjänster syns än idag dragningen för järnvägsspåren och betongplattorna varifrån artilleriet sköt. Betong, svängplattor, kabelkanaler och elektronik finns kvar i terrängen ännu idag. Totalt skötte upp till 500 man de tre kanonerna och sköt så långt som till Karis och Pujo och mot Harpparskoglinjen. Ingen bunker blev dock träffad. Sovjet försökte också träffa landsvägsbron till Ekenäs, men inte järnvägsbron. Järnvägsbron ville de spara vid ett eventuellt anfall och kunna utnyttja den bron mot Helsingfors. Landsvägsbron skulle haft en negativ inverkan på logistikkedjan för de finska trupperna. Men de träffade nog aldrig bron, närmaste skottet kom 50 meter ifrån. Finland hade som mest runt 20 000 soldater vid Hangöfronten och Harpparskoglinjen. Förutom en del artilleri saknar man ändå så gott som all annan tung utrustning. Sovjet hade som mest närmare 30 000 soldater och nästan 200 artilleripjäser, 50 pansarvagnar, 60 flygplan och ett tiotal patrull- och torpedbåtar. Men Finland fick hjälp. Exempelvis bombade tyska bombplan den sovjetiska basen efter krigsutbrottet 1941. Och tyskarna bidrog också med kanoner som användes av Finland på frontavsnittet. Störst hjälp fick man ändå från Sverige. Sverige stödde oss både med material och pengar. Dessutom skickades svenska arbetarkåren till östfronten vid Salpalinjen och deltog där i byggarbetet. Ett stort antal svenska och andra nordiska frivilliga var stationerade vid Hangöfronten under striderna 1941. I och med det strategiska läge som ett lås kring Finska vikens mynning följdes utvecklingen i Hangö av alla länder kring Östersjön. Hjälpen från Sverige var betydande. Närmare 1000 frivilliga deltog bland annat i den nybildade svenska frivilligbataljonen vid Hangöfronten. Finlands och i detta fall Hangös sak var mycket riktigt även Sveriges. I Sverige har Hangöfronten uppmärksammats som fronten närmast Stockholm
och ute i Europa kan Hangö jämföras med historiskt betydelsefulla platser som tyska Danzig och brittiska Gibraltar. Hangöfronten fanns alltså på en liten halvö som tidigare i sin helhet tillhört Finland. Nu delade två länder på halvön. Dessutom uppstod fronten i ett unikt skärgårdslandskap, vilket också präglade krigföringen. Hangö blev därför på flera sätt en av de mest säregna krigsskådeplatserna under andra världskriget. Sovjetunionen hade länge uppmärksammat Hangös betydelse i försvarssyfte. Under fortsättningskriget uppstod också en konkret möjlighet att kunna anfalla Finland från Hangö. Från början var det nog tänkt att man skulle landstiga här någonstans, Storholmen bredvid trakten. Ett anfall hade mycket riktigt planerats av Sovjet, till en början för att förstora arrendeområdet. Området var nämligen så smalt att finländskt artilleri kunde nå hela marinbasen. Sovjets stora truppförband, transportfordon, pansarvagnar och järnvägskanoner tydde enligt den finländska statsledningen på en beredskap för ett anfall landvägen från Hangö. Nu var det väl lite i ved så var stankar, men i all lycka så blev det. Visionerna var flera. Åtminstone Ekenäs skulle erövras, men planerna blev aldrig verklighet. Också marinbasens kommendör Sergej Kabanov verkar ha satsat på att stärka beredskapen för att anfalla Finland västerifrån. Troligtvis gav fortsättningskrigets plötsliga utbrott ändå större skäl för Sovjet att fokusera på marinbasen Hangös försvar än ett anfall därifrån. Dessutom hade det finländska försvaret vid Harparskoglinjen förstärkts. Det var nog en min uppfattning så var det nog så att ryssarna hade ganska noga reda på vad här fanns och hade kommit till den slutsatsen att det inte riktigt lönar sig att göra något anfall här. Harparskoglinjen var säkert den viktigaste kuggen. Bland annat pansarvagnshindret hade effektivt hindrat ett angrepp. På den tiden skulle ingen pansarvagn ha klarat sig igenom det här hindret. Enda sättet skulle ha varit att försöka spränga sig igenom det. Fienden förstod att skulle man försöka ta sig igenom Harparskoglinjen så skulle man betala ett ytterst högt pris för det. Den sovjetiska basen i Hangö var starkt inriktad på försvar. Men så som Finlands president Risto Ryti uttryckte det i sitt tal till nationen vid krigsutbrottet i juni 1941 var de sovjetiska stridsvagnarna och järnvägsartilleriet samtidigt ett tydligt tecken på offensiva tankar. Hankoon sijoitetut taisteluvoimat eivät kuitenkaan viittaa niinkään paljon merelliseen puolustustehtävään, vaan hyökkäykseen. Hanko oli kuin suoraan Suomen sydäntä vastaan tähdätty pistooli. Ryti påpekade hur de sovjetiska trupperna på udden gjorde att Hangö var en pistol riktad mot Finlands hjärta. Sovjets försvar lär också ha behövts. Ryssarna utgick från att Finland ville ta tillbaka hela udden och så var också fallet. Vi hade sett skymten av officerare som var här och tittade, inspekterade och funderade på det där.
hur man ska bete sig med det där som man hade nog planerat. Det skulle anfallas från flera olika håll. Med tysk hjälp hade Finland redan tidigt konkreta planer på att återta Hangö. Vi skulle tillsammans ta Hangö tillbaka. Men till all lycka blev det inte av det heller. Den första planen motsatte tyskarna sig, medan en annan plan föll på att Finland utgick från att förlusterna skulle bli för stora. Resurserna var också otillräckliga. Kriget mellan Tyskland och Sovjet gav båda sidor andra prioriteringar. Senare gjorde också den svenska frivilligbataljonen upp en egen anfallsplan, men något anfall blev aldrig verklighet. Harparskoglinjen var alltså en avgörande spelbricka i både Finlands och Sovjets anfalls- och försvarsplaner. Harparskoglinjen upplevde ändå aldrig några större strider. Orsaken kan mycket väl vara det starka försvaret på båda sidorna om gränsen. Så det som man kan lära sig av Harparskoglinjen är att bygger man ett tillräckligt starkt försvar så kan det totalt hindra ens tanken på ett anfall. Det var just det som hände i Harparskog. Linjen blev viktig för att hindra ett direkt anfall mot betydelsefulla finländska städer och knutpunkter. Men också för tusentals frontsoldater som skydd mot fiendens artillerield. Från linjen kunde soldater också snabbt skickas till fronten. Frågan om vad som skulle ha hänt om Sovjet hade anfallit och brutit genom linjen är ändå omöjlig att besvara. Läget på Hangö udd var spänt under långa tider efter vinterkrigets slut och särskilt efter fortsättningskrigets utbrott. Under fortsättningskriget var ett sovjetiskt anfall ständigt att vänta. Men den 2 december 1941 hände något oväntat. På natten hörde vi en bättre smäll därifrån Hangö. Då var det vattentornet som flög i luften. Sen så förstod vi ju att nu är man nog kanske på väg bort därifrån. Plötsligt drog Sovjet bort alla sina styrkor från Hangö. Byggnader i staden minerades. Fordon kördes ner i hamnbassängen. Järnvägskanonernas eldrör sprängdes. Och så mycket skada som möjligt gjordes på infrastrukturen. Orsaken till den sovjetiska evakueringen var de komplicerade transporterna av material till Hangö. Tyska anfall i Baltikum och behovet av fler sovjetiska soldater för att försvara Leningrad. Då började att evakuera och insåg att vi måste lämna Hangö udd. Det finns ingen möjlighet att ta Helsingfors. Den 2 december lämnade sista transportfartyget Hangö. Följande dag, den 3 december, upptäckte de finländska och svenska trupperna att de sovjetiska ställningarna var obemannade. När de kom in i Hangö mötte de stor förödelse. Att ta sig genom staden var livsfarligt. Minor och fällor fanns överallt. Och nere i hamnen fann trupperna en övergiven pråm. Och så smällde det. Då såg vi den där löjtnanten. Han stod där på bryggan. Så kom där en kärva och skar bort. Huvudet föll bort och blod sprutade upp. En halv sekund kanske. Så han frös, en föll ihop. Och genast efter kommer den där hans hjälpledare, stafetten, flygande i luften.
en lång väg och landade på stranden på en solsten. Och han blev liksom vän avit på den stenen. Bland de hemskaste sköna man har varit med om. Trots kaoset och förstörelsen var Hangö återigen finländskt och snart hissades den finländska flaggan i ämbetshusets flaggstång. Priset man betalade för att få Hangö udd tillbaka var ganska högt. På finska sidan räknar man med nästan 300 stupade. Om man tar i beaktande de som dog i olyckor under byggarbete är siffran betydligt mycket högre. Priset som Sovjet betalade för arrende av Hangö udd var inte väldigt stort i pengar mätt, men nog i människoliv. Räknar man med alla som har stupat och med det som dog i evakueringen så rör sig siffran någonstans mellan 5 och 6 000 stupade. De flesta dog under evakueringen, främst då evakueringsfartyget Josef Stalin körde på en mina. För Finland innebar Sovjets evakuering slutet på en lång period av oro för att Helsingfors skulle bli angripet från två håll. Finland hade haft ett tvåfrontskrig, också om fortsättningskriget sällan framställs så. Riskerna hade varit stora. Harparskoglinjen hade stått som ett sista försvar från väst, en västfront mot Sovjet. Nu lugnar läget ner sig. Den 15 december besöktes Harparskog av Finlands överbefälhavare Carl Gustav Mannerheim. Soldaterna som stridit vid fronten och försvarat Harparskoglinjen tackades av fältmarskalken. Mannerheim. Sånt truppvant fanns ju inte. Men vi var de första som verkligen hade fått kustjägarutbildning. Så gick han ett varv så där långs med hela. Vi var ju mycket tjock där. Och sen när han gick förbi så skulle man nästan kunna ta i honom. Så när han gick förbi. Även om kriget var slut för Hangös del skulle Harparskoglinjen fortsätta spela en roll också efter att Finland nådde fred år 1945. En del av bunkrarna har använts som lager långt in i modern tid, exempelvis för ammunition. Andra befästes på nytt och försvarsmakten ordnade övningar här under kalla krigets oroliga år. Linjen började till och med rustas upp under sent 60-tal med kalla krigets hot som en stor skugga också över Finland. Ett flertal forskningsprojekt har berört Finlands beredskap vid bland annat Harparskoglinjen under kalla kriget. Finland vidtog åtgärder för att vara redo för oroligheter, men främst för att visa att man var redo att försvara landet. Omfattningen tvistar man däremot om. Man ville knappast provocera Sovjet för mycket. I och med försvarsmaktens användning av linjen är det idag svårt att veta allt om bunkrarna. Vad hade man planerat redan under 40-talet? Vad blev inte av? Och vad monterades ner eller gjordes om efter kriget? Det är så mycket hemligt ändå, fortfarande. Som händer detaljer. Ser du, problemet är ju det att försvarsmakten använt ju flera av de här bunkrarna ända upp till 90-talet. Därför kan en del av materialet ha förstörts eller hemlighållits av försvarsskäl. Dokument kan också ha försvunnit och en del kanske aldrig har dokumenterats.
En stor del av linjen har genom åren förfallit. Men de senaste åren har en del renoverats av Hangö frontmuseum och frivilliga eldsjälar. I slutet av år 2016 presenterades idén om att renovera bunkern Irma. Detta i samband med att frontmuseet i Hangö genomgick en stor förnyelse. Till bunkern hade man samlat in en donation på 5000 euro. Men 5000 euro räcker inte till att renovera en bunker. Så man måste söka frivilliga i närområdet. Till slut ställde 33 människor upp. På ett halvt år tömdes bunkern på vatten och renoverades och återställdes till en tidstypisk bunker. Sommaren 2017 öppnade den som ett upplevelsemuseum. I framtiden hoppas man ha flera öppna bunkrar och planerna är många. Tiotals försvarsnästen i form av tunnlar, bunkrar och mindre utposter finns nämligen ännu kvar så gott som intakta i terrängen. Också förbindelsegångar och skyttegravar är synliga och ger tillsammans en tydlig bild av hur försvaret var planerat åren 1940 och 41. Förutom försvarsställningar och skyttegravar förvaltar Hangö frontmuseum också minnet av kriget och Harparskoglinjen. Terrängen över hela udden bär på minnen. Än idag hittas stora mängder granater, verktyg, delar från fordon och kanoner och annan utrustning från 40-talet. På området ordnas också rundvandringar på flera språk. Viitsjön järvestä liikkuu monta huhua. Muun muassa, että suomalainen lentokone sai konerikon ja joutui hätälaskeutuu tuohon järven jäälle, mutta se oli keväällä, jolloin jää oli niin ohut, niin se kone jäi siihen ja upposi järven. Sodan ajalta liikkuu paljon erilaisia tarinoita ja huhuja, joita sitten pyritään tietenkin arkistomateriaalia sotapäiväkirjojen perusteella sitten vahvistamaan. Linjen är fortfarande en viktig del av Finlands krigshistoria och visar tydligt den målmedvetna kampen för att försvara landet, speciellt under de dramatiska och mycket ansträngda åren i början av 40-talet. För veteranerna lämnade kriget djupa spår, medan bygget av Harparskoglinjen för de flesta var först och främst ett jobb. Linjen är ett tydligt bevis på Hangös flera sekler långa strategiska läge, unika ställning som en utpost i Östersjön och stora betydelse militärhistoriskt. Den sträcker sig ut i skärgården mot Tenala, Bromarv och Snappertuna. Men inte ens de som känner till linjen vet hur lång den är. Harparskoglinjen är en linje som hade en strategisk betydelse för Finland. Men det är mycket få som känner till historien bakom den här Harparskoglinjen. Östfrontens Salpa-linje, den är mycket mer känd. Men i och med att bunkern Irma öppnades som museum så kommer den ha stor betydelse för våra kommande generationer. För att visa vilket enorma arbete soldaterna, civilbefolkningen, även lokala ungdomar gjorde för att försvara Finland 1940-41. Trots sin stora betydelse under kriget har Harparskoglinjen genom åren fallit i glömska fram till nu. Harparskoglinjen var ett försvarsprojekt av ofantliga proportioner som hindrade ett anfall mot Finland västerifrån. Därmed räddade linjen också liv, både finländska och sovjetiska. Frågan är hur många.